Hur ska man gå till väga då man vill skapa flera provtillfällen och tillåta att enbart vissa elever kommer in på ett specifikt provtillfälle? Jag börjar med att skapa ett prov. Jag kallar det för provtillfälle 1. Jag ska också använda mig av tidtagning, alltså aktiverar öppnande och stängande av testet. Och egentligen behöver inte jag göra så mycket mera. Nu kan vi bara konstatera att den stängs genast som den öppnats. Vi går tillbaka till kursen. Orsaken till att den stängs genast är att vi kommer att öppna den enbart för vissa studeranden. Om alla provfrågor, om allt är klart, så kan jag välja att kopiera. Då får jag provtillfälle 2. Och jag döper om den. Nu har vi alltså två provtillfällen där proven öppnas och stängs i samma stund. Jag går till provtillfälle 1. Jag väljer redigera inställningar. Och jag vet vilka elever eller studerande tänker utföra provet under provtillfälle 1. Så jag går till inställningar och går till undantag för användare. Och här kan jag alltså göra undantag till provets öppnande. Så jag gör första undantaget. Och nu är det så att vi har Samu här som ska få göra det vid en annan tidpunkt, till exempel före alla andra. Och så väljer jag ett datum, ett klockslag när provet är öppet enbart för honom. Men vi har ofta stora antal elever och då vill vi inte plocka in dem en för en. Så då bör vi gå till kursen och i inställningar och välja användare och välja grupper. Jag skapar en grupp och jag kallar det gruppprov till fälle 2 och sparar ändringarna. Då har vi ingen i provtillfälle 2, men jag ska lägga till och nu kan jag börja plocka in det studerande som ska utföra provet under provtillfälle 2. Nu måste jag ännu gå tillbaka till provet, alltså provtillfälle 2. Och jag väljer redigera inställningar. Denna gång väljer jag inte undantag för användare utan undantag för grupp. Och jag gör ett undantag. Här har vi då gruppen och den gruppen kommer att skriva provet den 10 september till exempel och tiden mellan 8 och 14. Nu då vi har två skilda provtillfällen, två separata prov, så har du möjlighet att modifiera det andra provet en aning så att inte proven är helt och hållet identiska. Och jag sparar. Då har vi elev 1 som ska testa provtillfälle 1. Och studerande ser att provet är stängt sedan 30 augusti. Och vi provar provtillfälle 2 och ser det kommer inte att vara tillgängligt förrän 10 september.
Och nu vet eleven att det är det här datumet som gäller för elev 1 i det här fallet.